Ja, denna vackra plats bor vi en natt. Västra Löa heter byn, lite söder om Kopparberg. Här går riksväg 50, en bit bort. Perssons magasin heter det här stället. Mycket spännande aktiviteter här på dagtid. Och där kom en man ut från den vita stugans toalett. Ja. Du är med på film. Ja. Jag står och blickar ut över åkermarken. Hör bilarna susa iväg. Passera. Kom en buss. Björks. Undrar vart den går. Här är alltså den vita stugan där vi bor.